Dags att renovera ditt badrum. Högst upp på mångas önskelistor ligger ett golvvärme. Idag kommer vi prata om olika alternativ av golvvärme. De flesta av oss tycker att det är rätt så skönt att kliva ut från duschen när golvet är varmt. Och det kan du göra med hjälp av golvvärme. Det finns ju två olika alternativ av golvvärme att välja mellan. Ett elektriskt golvvärme jämfört med en vattenburen golvvärme. Den stora fördelen med att det är en golvvärme är att du slipper elementen på väggen plus att det är en besparande elförbrukning. Vattenburet golvvärme fungerar ungefär som ett element i ett vattenburet värmesystem. Det är alltså varmt vatten som värmer upp slingor som läggs i golvet. Vattenburen golvvärmesystem passar alldeles utmärkt till de som har redan vattenburen system hemma. Den passar alldeles utmärkt till stora ytor. Då besparar du ganska mycket elförbrukning plus att du kan använda den med en värmepumpsystem, alternativt pellets eller solenergi också. Är du lite osäker på hur lång slang är det du ska ha till ditt projekt så är du alltid välkommen att köpa den på löpmeter. Nackdelen med vattenburen golvvärmesystem är att den stänger av sig med tanken på att den är knuten till eran varmvattensystem i huset. Så vill man ha ett värme i badrummet året runt så kan en elektrisk system vara ett alternativ. Elburen golvvärme kan regleras med en egen termostat direkt i badrummet. Och vill du kan du lyxa till med en lösning som kan styras via app. Beroende på vilken typ av värmekabel du har i din golvvärmesystem så kan det spacklas, gjutas eller läggas i bjälklagar. Eller så använder man såna här smidiga värmemattor där slingorna ligger. Viktigt att tänka på, ska du välja en elburen golvvärmesystem så ska du anlita en behörig elektriker. Ska du då välja en vattenburen system, då kan du lägga hela golvet själv. Men det ska installeras av en behörig VVS-montör. Kom gärna till oss om du har frågor kring ditt projekt. Lycka till!